Hej och välkommen till Sportnytt. Robert Hellenius har lyfts upp till Vladimir Klitschkos första utmanare på det internationella boxningsförbundet WBO:s lista. Boxningsvärlden har fått upp ögonen för den nordiska mardrömmen som vunnit alla sina 16 matcher i proffsringen, varav 11 på knockout. Hellenius är interkontinentaltitelhållare i både WBA och WBO-förbundet. Enligt tidningen Ilta-Sanomat kan det hända att Robert Hellenius i år möter Europamästaren Alexander Dimitrenko i en titelmatch i Helsingfors. SJK från Seinäjoki satsar stort inför säsongen med målsättning att ta sig upp till division 1. Med en omgång kvar av grundserien i division 2 är laget fortfarande obesegrat. På 25 matcher har SJK lyckats slå poängrekordet för division 2-spel i dess nuvarande form. Laget har gjort 68 mål framåt och bara släppt in 13 stycken. Och saldot inför den sista grundseriematchen mot Kiisto är 4 oavgjorda och 21 segrar. Så hittills har allting gått som planerat i Seinäjoki. No jo, nu tycker jag det nog, men inte hade vi tänkt att vi skulle vara så här långt in i säsongen obesegrad. Visst kommer det sämre matcher och också att då kan man inte förlora, men det har nog gått vår väg hittills. Stortsatsande SJK har en klar målsättning med sin verksamhet, och det är för det första att klättra i seriesystemet och för det andra att gärna göra just det så snabbt som möjligt. Det gäller liksom att hitta det perspektivet att samtidigt som man utvecklar för någonting som att stiga, så måste man också som ta nästa match. Och det är som hela tiden, så tror jag nog de flesta tränare lever i och försöker hitta den balansen. Hur mycket tid har ni inom tränarstaben redan börjat ägna åt de potentiella motståndarna från de övriga zonerna? Nu har vi redan DVD:n, tänkte säga videon, men det finns väl inte sådana mer. Men DVD:n har vi nog på alla potentiella motståndare där, så att det är klart att vi har börjat titta på dem och så vidare. Vem som än står för motståndet i kvalmatcherna som tar vid i början av oktober, så kommer det naturligtvis att handla om helt nya matcher. Det är nog många gånger jag fått spela kval, någon gång med VPS då vi som kvalat till hålla sig i ligan och så där. Och visst är det som en annan sån där känsla att spela de matcherna, lite nerverna är lite. För ett misstag kan ju som gör hela det kvalspelet, att om det lyckas eller inte lyckas. Så det är nog nerver på spel där. Skulle kvalspelet inledas idag, så skulle SJKs motståndare vara någon ur trion BK46, Ilves eller Klubi 04. Finlands herrlandslag i volleyboll och basket slutade överraskande 8 respektive 9 i de europeiska mästerskapen. Igår kväll avgjordes det vilka lag som är bäst i Europa. I EM-finalen i volleyboll var oddsen inför matchen på Italiens sida. Fåvalt så överraskade när Italien bombade hem det första setet med 25-17. Men i set nummer 2 började kanonerna tystna på den apenninska halvön. Istället steg mullret från Balkan. 25-20 till serberna och proppar började brinna, en efter en. Medan en fingerspets kunde avgöra allting. Hur som haver, 25-23 till de jublande serberna som var ute efter sitt första EM-guld. Milos Terzic skulle få den sista beröringen med bollen och Serbien bär nu EM-kronan till och med år 2013. Samtidigt var grannsämjen som bortblåst när de regerande kungarna i basket-Europa strävade efter att stoppa den franska revolutionen. Eller borde man hellre tala om Juan Carlos Navarros kamp mot Tony Parker? I båda fallen var det regenterna som regerade. Navarro med sina 26 poäng mot Parker med en mindre. Den avgörande faktorn förstås Navarros flankstöd av lagkamraterna som till slut fick den galliska tuppen att tystna. De skickligare spanjorerna dessutom med ett försvar av hög klass. Högst av alla, Serge Ibaka. Och högt lyftes också segertrofén när 215 långa superstjärnan Pau Gasol fick vantarna på det. På söndagen blev Lexi Thompson den yngsta kvinnliga golfspelaren någonsin att vinna en deltävling på LPGA-touren. Den blott 16-åriga Thompson blev historisk då hon på söndagen vann deltävlingen i Alabama med 5 slags marginal till tvåan amerikanskan Tiffany Joe. Det tidigare rekordet hölls av Paula Kramer som år 2005 vann flera deltävlingar som 18-åring. Åldersgränsen på LPGA-touren är 18 år, men Thompson hade fått dispens för att tävla.
far, and that's perfect. Det var allt för ikväll. Ha det så bra. Hej då. Dokumentären The Plan klockan 22 är en fortsättning på dokumentären Planeten som tidigare visats här i FSD 5. Chris Darwin, släkt med Charles Darwin, trivdes allt sämre i reklambranschen och arbetar numera med att återplantera hotade växter. I Uganda kämpar Beatrice Eitim för landets sista regnskogar, områden som sockerbolagen gärna vill använda.